Hey, wir kommen zusammen, Freunde. Tobias, eine kleine Tür, wo in dem Mini-Labyrinth? Ja, oh ja, komm, in Level 2 zu 0. Fick jetzt die 5 Cent. Ah ja, okay, Level 2. Go. Okay. Na, men mamma. Det ligger här. Ja, men. Är det någon vei här egentligen? Är det någon vei ut? Är det någon vei ut? Okej, är det någon vei ut? Ja, men vart är det? Men den var ikke der. Hey, hvorfor kunne jeg ikke editen selv? Rett, ett poeng. Ses i neste video. Episode av Kongen Befaler.